Oj, vad vi har mycket att prata om idag. ODZ och Frej Larsson har släppt en ny EP på Spotify. De har även gjort en riksfet mangas trailer på den här på YouTube som jag tänkte vi skulle kolla på först och sen lyssna lite på EPn. Reagera lite, dra slutsatser. Ni vet hur det funkar vid det här laget. Välkomna till Karlsjö News. Snälla, rulla introt. Ah shit, jag har väntat på den här dagen länge alltså. Vi har fått olika teasers, till och med livestreams med hela låten på Instagram förut. Psykologen frågar hur jag mår, jag svarar kanon. Som jag har reagerat på i tidigare videos, men idag har den faktiskt släppts på Spotify, mina damer och herrar. Det är ODZ, det är Frej Larsson, det är Unge Herr Jordsås och även lite andra gäster, som till exempel Sista Boss 1, som han även kallar, ja, deras manager då. Fatmax Jesus och Robin Yaz. Intressant, vi ska lyssna på EPn, men först ska vi kolla på Riksfet Mangas trailer. Så för er som inte vet, ODZ laddar sällan upp någonting på sin YouTube-kanal, men när de väl gör det, då vet man att nu måste jag dedikera 10 minuter av mitt liv på att titta på den här omedelbart, oavsett vad som händer. Hyresvärden ringer, mamma ringer, Jesus ringer. Du måste kolla, okej? Okay? Det är så det funkar, så det alltid har funkat. Det är så min hjärna är programmerad att göra, liksom. Så då kollar jag direkt, så nu måste vi också kolla. Ni har säkert redan kollat. Skitsamma, nu kollar vi igen. Hej och välkomna till Knulla din mamma om du vill sätta oss på rehab del 2. Vi ska upp i rätten nu om exakt 1 timme och 24 minuter om min klocka går fel. Om den går fel. Du får inte se hur liksom kanten mellan fönstren ser ut. Det är jävligt viktigt, okej? Okay? Vi ska åka till Alicanten nu och sluta plattan som vi jobbar på med. Vad är 05 över 15. Vi är på väg till 15. De är, så jävla bäng i alla såna här videos. Det finns en annan video när de bara går runt och så här ska leta efter en kran typ. Och så bara går de runt och är liksom helt dum i huvudet en hel i typ 10 minuter. Det är fan content alltså. Exakt. Det som ska jobba. Så jävla fuck. Nej, alltså jag tar in informationen och jag lagrar den i hjärnan. Och jag blir visare för varje sekund jag kollar på det här. Alltså det är helt sjukt. Det som ska jobbas fram, är det en andra EP med Frej Larsson? Mm, det är precis det. Vi har jobbat väldigt hårt med den plattan länge nu. Det är väldigt bra låtar. Jag ska avslöja tracklisten till här nu, men alltså fan, de vet verkligen hur man får någon att bli intresserad liksom. Nu vill jag verkligen veta tracklisten. Det hade jag inte ens tänkt på innan att jag kanske ville veta. Nu vet jag att jag vill veta det. PR använder hjärnan. Stor hjärna. Vi har hoppat upp 5 kilo kokain i handrum. Som man gör. Hej! Freji. Freji, Freji, Freji. Nej, skulle aldrig filma det där. Så de är alltså i Alicante nu. Det här såg vi ju på Frej Larssons Instagram när de var i Alicante vid det här huset, spelade in. Andra EP:n här med ODZ. Hur känns det? Helt jävla obeskrivligt. Så den förra blev ju en sån succé som inte Sverige riktigt var redo på. Okej, kolla här nu. Det är inga made in China streams. De här streamsen, de är made in Europe. That's a fact. Det är bra. Jag tror han kallas Yellow Edward förresten, den här killen. Jävla kung. Jag upside down på din anne. Hon är big time, tors kommer jävla. Som man gör på en flygplats, chilla i sin rullstol liksom. Det var ju på Hans Zimmer för 12 timmar. Ufor nice. Alltså jävla. Det var helt sjukt. Jag har slagit till på stol. Vilken jävla grej. Fan, jag fick flashbacks nu till Swedish House Mafia när de har så här hyrt ett hus vid havet och med en så här pool och ska spela in Don't You Worry Child. Man vill göra musik som låter som det här ser ut. Precis samma känsla, förutom att de knarkar nog lite mer än vad Swedish House Mafia gjorde, så att det var kanske inte jättebra jämförelse. Gå ur fokus, du går ur bild, Edward. Typ alla mina videos. Du går ur bild. Edward Smith, andra EP:n på gång med Frej Larsson. Bäst EP på i fall vi lämnar regnet och kylen ett tag. Så taggar vi bara någonstans, det är lite så här. Det här är mina polare, vi snackar med dem sen. Greta, Agnes och Agata. Vad är det där? Det här är liksom... Agata. Agata med alla jävla namn liksom. Gotland, Visby, det är Benim, det är Dundergrapparna. Det är Fatmax Jesus. Det är Benim. Det är lilla jordsåsen. Det är jordsåsen. Och så är det Freji. Det är Freji! Vi klipper här och tar det till nästa. Jag ska äta bara så här. Det är Visby. Det är Benim. Det är Freji.
Det är Unge Herr Jordsås. Vi klipper här. Unge Herr Jordsås. Jag antar att det där är Unge Herr Jordsås. För att det är han som sitter med laptopen med fram på. Så att jag menar, det borde vara han. Fram med grejerna på bordet. Ja! Hej och välkomna till Knöda din mamma. Om du vill sätta oss på det här del 3. Idag i Alicante. Vi har hittat världens största svampar. Och det är onsdag. Och vad betyder onsdag? Jo, det betyder att vi tar svamp i regnbågens alla kulörer. Tills vi svimmar! Woo! Bara ringa med 50 gram hash, 5 gram keta, 5 gram bra. Vilka röstar för? Okej, vi kör på det. Det är så bara casual planering liksom inför helgen bara. Jag kan relatera liksom. Det är som när man går till Systembolaget liksom. Om man är en svenne som jag, då bara vi ska ha, vad fan ska vi ha? Vi ska ha en plattare, en flaskare, en sån det. Ja, det är inte så stor skillnad egentligen. Det är bara lite så lagstiftning som är lite annorlunda. Klipp, slut på trailer. Ja, blev ni taggade av det? För det blev jag nämligen. Ska vi ta och lyssna på EP:n kanske? Ja, det ska vi. Här har vi den. Barnavårdscentralen. Släppt idag. När ni ser det här är det väl 2 dagar sedan, men ja. Tills vi dör. Här har vi den. Jag kommer från landet med till och med mamma, hon tror jag är illuminat. Frey G. Det är Ronneby, vet du hur fake motherfucker vi hängde där då. Det är Frey G, det är Ronneby, det är vi ska vi vara höga tills vi dör. Det är fantastisk stämning här måste jag säga. Jävligt intressant beat också. Det är verkligen så här Unge Herr Jordsåsigt om man säger så. En känsla av att det kommer gå till helvete, det har gjort det innan. Vi vet att det kommer gå till helvete, snart gör det det. Den känslan har man lite grann i liksom produktionen. Det blir en fantastisk stämning direkt alltså. Nu vi utvecklat stylen, den är voodoo. Har bansha Hugh Hefnas, du ser det på vår YouTube. Ni andra ur... Jag tänker vara tills jag dör. Oh. What the fuck? Oj. Shit, snygg övergång till Bamsa med. Jävlar, vilken energi i slutet där särskilt. Det är ändå så här väldigt minimalistiskt liksom, låtarna i sig. Men det är ändå fett som fan. Jag menar, less is more. Ganska mycket ibland i musikproduktion ska ni fan anteckna det hemma om ni är producers. Sen har vi Bounce, där vi även har gäst av Sista Bosset. Vem kan det vara? Inte Sista Bossen i alla fall, för han heter ju inte så. Bara Bounce, eller du vet, bara nu förtjänar jag löven som Kanada löner med grabbarna strör över mammorna. Nu är det aldrig någon kö när vi handlar om att casha någon annan dag gröper en ananas. Hela livet bara bounce. Bara bounce. Återigen, väldigt minimalistisk refräng. Frey G första versen, sen de andra gör kaos med resten. Hela mitt liv var trist. Jag var 23 innan jag fick betalt. Nu det går bra, ja, visst. Men det var 23 år då det var knas. Jag älskar de här percussion-grejerna också i beatet. Som gör att det blir jävligt liksom. Det blir, sätter ju hela tonen för låten liksom. Och eftersom att den är så minimalistisk, så blir det en väldigt stor del av låten. Och det är fett som fan. Unge Herr Jordsås, big up till dig alltså. Vi har även Slänga ut oss med Robin Jazz och Fat Max Jesus också. Vi lyssnar. Okay. Vår backstage, den dyker. När de ville slänga ut oss en dag. Men fuck it, vem bryr sig? Ja, de kommer slänga ut oss ändå. De kommer slänga ut oss ändå. De kommer slänga ut oss ändå. Ja, de kommer slänga ut oss ändå. Så kom fram nu till DJ. Vi är upside down på din anne. Din fucking anne, bror. Nej, men fan vad fett. Alltså jag menar, om man ändå har så här tankegången, de kommer slänga ut oss ändå, då har man ju ingenting att förlora. Då kan man ju bara knulla upp stället hur mycket man vill liksom. Och det känner jag var ett väldigt bra budskap att ge hela den här låten liksom. Också en jävla percussion-grej i beatet här som är, liksom gör att stämningen blir väldigt så här knull. Det står faktiskt inte Younger Souls på den här låten, så jag vet inte om han har producerat den. Produced by _. Så just den här låten kanske inte är Younger Souls som har pratat, vad fan vet jag. Men skitsamma. Den är fet ändå. Låtar kan vara feta även om inte Unge Herr Jordsås har lagt sin magi på dem. Så kan det vara ibland. Det är inte ofta, men det kan vara så. Så ge mig något vi kan lalla på. Någon high grade blaze out tramadol. Fan du är
analog. Går i gamla spår, käka attarvack, spiller du aldrig då. Via toppslats, skivling i papperspåsen. Går käpplätt in i svampsykosen. De kommer slänga ut oss sen då. Ja, de kommer slänga ut oss sen då. Alltså, riktigt fet låt. Man blir ju riktigt... Alltså, man blir taggad på att gå ut på klubben och fucka upp stämningen riktigt ordentligt, som man alltid gör när man är ute. Jag vet inte hur det ni brukar göra, men jag brukar alltid göra det i alla fall. Och då har man ingenting att förlora heller om man vet att jag kommer ändå bli utslängd. Vakterna är ändå på väg där borta, så jag kan lika gärna bara knulla upp stämningen ännu mer. Du skakar på stegen som afrikana. Alltså, hur kan man ens pitcha ner rösterna så långt som de gör utan att det låter konstigt? Alltså, det låter bara fett när de gör det. Det är det jag inte fattar liksom. De har bra plugins. Nej, fan, alltså, de gör det riktigt snyggt. Det finns andra låtar mod Z också när de gör det där på ett helt sjukt sätt. Så att typ rösten blir som en basgång för att den är så jävla lågt ner och den låter så jävla fett liksom. Riktigt coolt sätt att liksom blanda ihop rappen med själva produktionen. Mod Z är ju grymma på det. Just för att de har förvrängda röster och det blir en del av produktionen och också en del av hur de låter liksom. Och det är jävligt coolt. Det finns ju liksom ingen annan i Sverige som gör det på det sättet. Shoutout Odyssey alltså. För de vinner så mycket på att jag säger det i min jävla video med tre visningar liksom. Men ja. De kommer slänga ut oss sen då. De kommer slänga ut oss sen då. Ja, de kommer slänga ut oss sen då. Så kom fram nu till DJ. Sen har vi Pesos, den klassiska trion igen. Vi offrar allting för det mer. Alltid mera pesos. Allt för stora ego. Jag har alltid varit fattig när alla hämtar lönen. En krona kort i kassan men jag skärmade kassören. Har aldrig haft ett öre mer än jag behöver. Jag satte mig i taxin utan para till chauffören. Ni är Charles Ingvar, vi är Frans Jäger. Vi är Frans Jäger, vi är Frans. Vi har alltid för det mer. Snygg referens med Jönssonligan. Jävligt lugn låt. Väldigt så här, vad ska man säga? Mer den mest, lite som pengarna slut på subkultur. Den är i slutet på EPn och det är definitivt den lugnaste låten på hela EPn. Vet inte vad pesos betyder faktiskt, men vad fan, jag vet inte allting här i världen. Fucking förändrar på rap, känns som jag tittar på dokumentär. Fört om det väl då lämnade platt. Några var sländer som åkte mot änden och åldrade sämre än vinner med track. Allting kan hända i rap. Vi offrar allting för det mer. Jävligt fet låt, men fan, jag tror att vi har glömt en sak alltså. Jag tror att vi har glömt en jävligt viktig låt här. Vad är det jag pratar om? Jo, givetvis Fram med grejerna på bordet, som den egentligen inte heter, men den heter Fram egentligen. Kan eventuellt vara så att jag ska göra en remix på den och släppa den inom de kommande dagarna här, vem vet. Det kan eventuellt vara så att jag råkade lova Young Earth Sauce himself att jag skulle göra det, så nu måste jag göra det, så den kommer snart. Så prenumerera om ni inte vill missa den. Det skulle ju ingen vilja göra, kan jag inte tänka mig i alla fall. Men nu fucking lyssnar vi på Fram, okej? Okay? Ja, nu gör vi det. Oh yeah. Oj, oj, oj. Oj, vad händer? What? Fram, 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 fram med grejerna på bordet. Fram, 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 fram med grejerna på bordet. Fram, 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 fram med grejerna på bordet. På bordet, på bordet. Fram med grejerna på bordet. Jag är 27 och mogen nog och snacka. Oj, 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 oj. Fram med grejerna på bordet. Och jag sänker hela skiten. Sexy som Tove Lo, men svettig som Peter Gide. Hela produktionen blir självklart knas när Frej Larsson går på liksom. Gjort en miljon på att jävlas med polisen. Jag kommer inte springa från någon poli. Sänker rassan, suggas in the bitch, oh yeah. Jag kommer att vinna med min klick. Brother energy, pitchande the crit. Fram, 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 fram med grejerna på bordet. Asså, god damn, vad fet den är, herre jösses. Alltså, jösses, som man brukar säga i det här landet när man verkligen vill förmedla någonting lite starkare. Fy fan, vad fett det var när beatet kom in igen här efter i halva Frejs vers. Jävlas med polisen. Jag kommer inte springa från någon bitch. Mot dina polis, sänker rassan, suggas in the bitch, oh yeah. Jag kommer att alltid... Alltså, mannen. Alltså, bror. Tack för att ni finns, alltså. Jag tänkte bitch, jag upp och löka den och sova bort helgen. Tror jag såg någon nyckla okay. Buset och jag tror han är snut. Att då har ringt, ringt, ringt. De har ringt i min lut. Någon har spitt ner hela isen i det svärden är sur. Men fuck han, fuck dig. Fuck allihopa, finns grabblad, halv fransk,
ut i Paris. Fan vad snyggt. Fram med grejerna. Fan vad snyggt gjort alltså. Oh my god. Det var bra gjort. Det var i den här låten och alla andra låtar också på hela EPN för den delen. Vi alla kan relatera i alla fall när polaren ringer, hyresvärden har blivit sur för att någon har spytt i hissen. Det är någon som i trapphuset som man tror är snut. Det här händer mig dagligen liksom. Jag kan relatera väldigt mycket. Jag har ju faktiskt skyddad identitet, va, på grund av min YouTube-kanal. Det, ja, du vet, folk är helt exakt så är det. Helt Kali Kushad. Skutt. Ska jag rulla på min stol nu, tänker jag. Okej, okay, är ni redo? Nu kör vi. Grejerna på bordet. Fram med grejerna på bordet. Fram med grejerna på bordet. Fram med grejerna på bordet. Ja. Oj. Tack för att ni kollade på den här videon. Tryck på like, prenumerera så att ni inte missar mindre mix jag ska göra på denna låten fram alltså, som kommer komma snart, för att, som sagt, jag lovade såsen, så att nu måste jag göra det. Följ mig på Instagram, gå med i min Discord server och ha en jävligt bra söndag. Jag hoppas att jag förstörde er en söndag riktigt ordentligt nu när jag släppte den här videon. Jag gissar på att jag gjorde det för många, så att tack för mig. Hur lång är den här videon? Alldeles för lång. I alla fall, hej!